tar jag inte fram med starten. Nej, du. Ska jag öppna den åt dig? Ja, det kan du göra. Ja, för sen har jag inte tid, vet du. Sen är det full gas. Du har lite att göra sen, eller? Ja, för fan. Det är tidkort och detta. Det är synd om dig. Ja, det är ingen fara. Bara hinner med det jag ska. Det värsta jag vet så är det bara senare på att... Etta, tvåa. Ja. Hör sig in... Va fan? Hallå? Ja, jag hör dig. Du hör inte mig eller? Ja, fast det var lite svagt tycker jag. Ja, men det är på denna. Jaha. Ja, så det är... Men du hör mig bra, det är det viktiga. Jajamän, det gör jag. Ja. För jag behöver inte höra som ut i dig. Det var en jävla specialare. Det har jag aldrig sett innan, det var något nytt. Det blir halt där, Janne. 2 minuter. Jajamän, det behöver inte räkna ner. Det var bra. Bara hitta en bra avtag.
bidragsväg. Bor ju förbannat bra ju. En liten fin stickväg. Alltså? Ta vänster här då. Får du in bilen så är han ju räddad.